Explicit lärande. Medvetet lärande. Explicit lärande är när du lär dig modeller och strukturer för språket. Du lär dig hur grammatiken är uppbyggd. Det kräver medvetna tankar när du ska tala och när du ska skriva. När du skriver har du tid att tänka och minnas modeller och strukturer. Men när du talar har du inte samma tid. Du vet inte vad du ska säga utan att tänka först. Vad ska jag säga? Vad ska jag prata? Hur ska jag säga? Det blir svårt. Hur kan du lära dig att tala med bättre flyt? Jo, du behöver använda en teknik som kallas för implicit lärande. Omedvetet lärande. Du lär dig utan att tänka på att du lär dig. Du tragglar inte grammatik och strukturer. Utan du lär dig genom att lyssna och härma. För hur lärde du dig att tala på ditt modersmål? Jo, du lärde dig att tala på ditt modersmål utan att studera grammatik och utan att lära dig strukturer och modeller för språket. Du lärde dig att tala genom att lyssna och härma. Du lärde dig att tala omedvetet. Du bara lärde dig utan att tänka på att du lärde dig. Och det kallas för implicit lärande. Omedvetet lärande. Så hur kan du ensam träna på att tala svenska? Då ska jag ge dig tips. Du måste börja med att lyssna på personer som har svenska som modersmål. Lyssna regelbundet, minst 20 minuter varje dag. Du kan lyssna på poddar, musik och radioprogram. Du kan lyssna på datorn, olika webbsidor, andra YouTube-filmer. Det finns mycket på datorn. Du kan titta på TV, filmer, nyheter, många olika program. Du måste lyssna. Så vad lär du dig när du lyssnar? Vad lär du dig när du lyssnar? Jo, du lär dig meningsbyggnad. Hur man skriver, hur man läser, hur en mening ser ut. Du lär dig grammatik. Du lär dig olika ord. Du lär dig prosodi och uttal etc. Vad kan du lyssna på? Jo, lyssna på konversationer när människor talar med varandra. Lyssna på nyheter på radion, på TV:n, på telefonen. Lyssna på berättelser. Titta på filmer och lyssna när de pratar. Lyssna på poddar på olika kanaler, radio, webben. Det finns mycket du kan lyssna på. Så var kan du lyssna på svenska? Var finns detta? Jo, här är några konkreta tips. SVT Play, alltså svensk TV,
med Barnkanalen. Det finns på TV, det finns på webb. Men jag tror bara i Sverige. Utbildningsradion, UR, finns på TV och webb. Radio Sweden på lätt svenska finns på webben. YouTube finns på webben, etc. Det finns många, många platser där det finns svenska att lyssna på. Och det är viktigt att det är personer som har svenska som modersmål när du ska lära dig att tala med bättre flyt på svenska. Vad gör jag om jag inte förstår det jag hör? Jo, du kan spela ljudet saktare. Slow down the audio. På de flesta medierna, kan du sakta ner ljudet och på så sätt höra vad de säger mycket lättare. Lyssna sedan flera gånger. Och när du förstår tar du normalt ljud igen och lyssnar och lyssnar. Titta på varje plats där du vill lyssna. Om det går att sakta ner ljudet. Det går på väldigt många ställen. På väldigt många media. Tänk på att lyssna är svårt. Du måste börja enkelt och fortsätta med svårare prat. Ofta kan barnprogram och filmer för barn eller radioprogram för barn vara lättare svenska att förstå. Det kan man börja med. Och inte så mycket i början. Du måste börja lätt. Och sen får du gå mot svårt. Lite lättare, svårare och sen svårt. Svårast. Du har en comfort zone här. Och du måste gå från den ut i din stretch zone. Här lär du dig mest. Du måste gå från lätt till svårt. Lyssna, lyssna, lyssna. När du har lyssnat 20-30 minuter varje dag i kanske 2-3 veckor är det dags att börja härma. Samtidigt fortsätter du att lyssna varje dag. Detta kommer att göra att du lär dig att tala mer och mer flytande svenska. Härma. Välj ut en bit ur en film, konversation, podd eller liknande och härma en kort sekvens i taget. Träna varje sekvens flera gånger. Lyssna, härma och spela gärna in din röst på telefonen och lyssna. Träna tills du säger sekvensen perfekt innan du tar nästa sekvens. Träna, träna, träna. Lyssna, härma, säg efter. En kort bit, lyssna, härma, tills det låter väldigt bra, nästan perfekt. Så tar du nästa bit, lyssna. Härma, spela in, lyssna själv. Är det samma som den svensktalande personen? Träna, träna. Träna. Tänk också här på att gå från lätt till svårt. Ta korta fraser, korta bitar. Text, prat som du ska härma, säga likadant först.
Lätt, svårare, svårast. Du måste börja i din comfort zone och sen gå till din stretch zone. Lycka till!